you guys and welcome to another video. Nej, alltså jag måste sluta ta alla andras intro. Det där var inte jag, det var fel personlighet. Kutt! Kan jag säga istället? Tjena allesammans! Kul. Det har varit mycket frågor om mina piercingar jag har. Eller min piercing jag har. Jag har en. Wow! Fast jag har haft i tungan också. Men jag ska berätta mer om det sen. Så att, jag tänkte idag prata lite om varför, alltså det här, nej. Så jag tänkte i alla fall då, idag prata lite om mina piercingar. Så vi börjar med the nose. Ser ni mina äckla porer också, men det får ni stå ut med. Jag gjorde den på Gotland i Hemse. En liten jätteliten håla typ. På Gotland, alltså jättelångt ner på ön. Hos en frisör som hade en sån här pistol som hon bara... Så jag bara... Ja, många frågar för det. Gjorde det ont liksom? Och nej, det gjorde inte ont. Det gjorde liksom... Ni vet när man nyper någon. Liksom, man nyper någon jävligt hårt. Och det gör ju ont i typ en sekund. Och sen gör det inte ont längre. Ja, typ så gjorde det. Så det var bara lite chock. Så, wow, oj, okej. Oh, är det klart nu eller? Ja, det var bra. Och sen så fick jag så en tår som kom så här. Bara för att tårkanalen är ju kopplat med liksom näsan. Så det blev så jag bara, vadå det är inte ont. Jag gråter inte alls. Jag har haft den i typ 4 år. Många frågar så här, rensar du den ofta? Byter du den? Alltså, så här. Nej. Aldrig faktiskt. Det låter fett äckligt alltså. Alltså den behöver typ aldrig rensas. Det blir inte så mycket snor på den, okej? Okay? Alla petar sig i näsan någon gång och det är liksom... ja, det var väl the nose piercing. Och let's move on to the tung piercing. Som inte var så tung för att den var jävligt ful. Jag tyckte det var jättesnyggt i början. Men sen så började jag inse att han som tog piercingen på mig satt den för långt fram. Ni kan se, jag har ett R efter den. För att det är, ja, det är fult som fan, men jag har ett R. Här kan ni se. Att det är ett R. R. Alltså det är som en liten prick. Där, ser ni? Det är hudflisor som har liksom gått upp så här. Och det är skitfult. Jag är så onöjd med det. Jag ska inte säga vart jag... Jag tog piercingen på Gotland kan jag säga. Och det var någonstans i Visby. Men jag tänker inte säga vart. För att då... Jag vet att många som bor på Gotland kommer bara... Vart var det? Säg nu då! Fan, jag vill veta! Men jag tänker inte gå ut med det. För det känns typ taskigt på dem. Så, eller ni kan skriva till mig i... Alltså så här, på typ Facebook. Om ni bor på Gotland. Vilken studio det var. För att... Jag skulle inte rekommendera den. Han tog ju den första gången han tog den på mig. Alltså, ja, jag fick ta den 2 gånger. Piercingen alltså, för att... Han gjorde fel första gången. Så att första gången tog han liksom... Han satt typ in den här. Och ut den här. Så piercingen satt liksom över hela tungan, typ så här. Så jag bara... kan jag vara här? Och han bara... Du vet vad, jag tror att det är en fuck up. Jag vet inte riktigt. Nej, men vad bra... Nej, nu får ni fan börja utbilda er lite på Gotland alltså. Ja, det var inte så jävla lyckat. Men jag tycker att det var jävligt snyggt. Så jag funderar på bara, ska jag ta om det eller? För att jag tog ut den för att jag tyckte det var så jävla fult. Men jag funderar på, ska jag ta om den eller? Men jag vet inte. Jag gjorde en video när jag tog piercingen. Och där kan ni också se hur långt fram den var. Jag gjorde en video, inte när jag själva tog... Inte tog, när jag tog... inte när jag tog själva piercingen. Men när jag liksom... Processen, typ läketiden... Så jag gjorde så här dag 1, dag 2, dag 3 och så pratade jag in i kameran så här med piercingen. Och jag bara, jag låter som en jävla baby typ. Och det är en ganska äcklig video så för man ser min tunga helt svullen och allting. Så att, varning för känsliga tittare. Ja men det var väl mina 2 piercingar helt enkelt. Och jag funderar på att ta i naveln. Jag tror jag ska göra det ganska snart. Men det är ju så här, inget speciellt i alla fan av vår piercing alltså. Så att, det var min lilla piercing-video. Goodbye!